Okej, jag är ändå sen med den infon, men jag tänker väl att jag kan ta upp den då. Sveriges egna Italian Stallion, alltså Paolo Roberto, har blivit gripen för att ha köpt sex. Är man chockad? Nej, det var bara en tidsfråga innan någon annan skulle dra bengalokortet igen. Paolo tyckte väl att han var väldigt sneaky när han glider upp i någon gränd till någon liten brud där. Men ack så fel han hade. Snacka om att bli tagen med byxorna nere. Så nu söker han sympati på sociala medier istället. På ett Instagram-inlägg så skriver han så här: jag är helt enkelt en parasit som ska utrotas. I natt har jag fattat ett riktigt dumt beslut som kommer att ta ifrån mig min kärlek, mina barns respekt, mina företag, tv-kontrakt och allt jag kämpat för under alla dessa år. Och vet ni vad? Det är rätt åt mig. Det förekom inte riktigt tydligt i inlägget att han skulle ha köpt sex, men snart får artiklarna ut i sociala medier och då kopplar det huvudena på folk. Paolo Roberto hade köpt sex. Jag tänker egentligen inte mjölka den biten mer med tanke på att de flesta redan har tagit upp det i sina videos. Så jag tänker gå rätt in i fas 2 av denna videon och denna situationen. Man har alltså gett Paolo Roberto tv-tid. Hur tänker tv-bolagen i vårt land? Ja, jag vet inte vad de tänker, som sagt. Ja, jag hade i alla fall tänkt att vi skulle ta och kolla lite på den intervjun som TV4 hade med Paolo. För att det sägs en hel del intressanta grejer här. Paolo, jag sitter här därför att du gjorde ett inlägg i natt där du i princip beskriver att du har förstört ditt liv. Du har fattat ett beslut som har förstört ditt liv och det är rätt åt dig. Vad var det som hände? Jag har köpt sex. Livet blommar. Då hittar jag alltid något sätt att förstöra det. Och det har varit olika typer av liksom, det har varit våld, väldigt mycket våld. Och den här gången lyckades jag då hitta det som jag tycker egentligen det smutsigaste som finns liksom. På något sätt liksom döva det här hålet som finns hos mig liksom. Lägg av, du är bara jävligt cool. Vad är det som du tycker är smutsigt med prostitution? Ja, men du köper en annan kvinnas kropp, säkert någon som, ja, men som är där dittvingad eller liksom, ja, men det är inte... Hon är ju inte där för att det är jättetrevligt. Nej, precis. Hon är ju lika desperat som du. Bara att hon behöver pengar och du behöver smärta. Vi kommer till det. Det är det här självskadebeteendet som jag har haft länge i mitt liv. Eller alltid egentligen haft. Som grundar sig i övergrepp jag blev utsatt för när jag var liten. Liksom. Det hålet kan bara stängas med smärta. Va? Här hör man fan klart och tydligt att det är ett skylla ifrån sig scenario och att han försöker vinna folks sympati. Det är inget annat det handlar om, känns det som. Ni som sitter där ute och säger, ja men han erkände ju faktiskt att det är rätt stort av honom. Då svarar jag så här: kanske, men man är inte direkt jättehäftig bara för att man har valt att stå för ett ganska allvarligt brott. Jag menar, han blev ju tagen med byxorna nere. Bokstavligen. Så att han står för det, ja, det är inte jättekonstigt. Det är som att polisen skulle se en person skjuta en annan person och polisen bara, stop right there, criminal scum. Och han som nyss hade ihjäl en kille, han bara, nej, jag står för det jag har gjort. Och sen sätter polisen och allmänheten honom på en pedestal. Ja, vi såg ju hur han mördade Bengt där borta, men det är ju ändå bra att han erkände liksom. Alltså det är ju rena rama bengalofasoner. Om inte polisen visste om detta skulle ju Paolo aldrig gått ut med det. Han blir ju mer eller mindre tvingad till att göra det. Men tillbaka till det faktum att TV4 har valt att ge honom tv-tid här. Hellre se att han skulle få en intervju hos en tidning. Inga kameror, ingenting, bara en gammal vanlig hederlig intervju. Eller ja, alltså egentligen ingen alls. Bara mer eller mindre tack och hej, du har haft olagliga grejer för dig. Ja, det rimmade ju. Ja, det kommer krävas väldigt mycket för att få tillbaka samma respekt som jag hade för Paolo. Men å andra sidan är jag inte jättechockad. Som sagt så är det ju bara en tidsfråga innan ännu ett bengalo gör något igen. Det ska bli intressant att se vad detta leder till dock. Jag tror inte att jag kommer göra en till video om detta igen. Det krävs i så fall något riktigt smaskigt för att det ska bli en till video. Typ som Paolos tomatsås. Den är god. Men kan vi knäcka 20 likes på den här videon? Det hade varit helt förträffligt. Ha en fortsatt trevlig helg på er. Hej då.